Välkomna då allihopa till vårt försnack. Vi har ju då precis sett genrepet som inför morgondagen och hört och sett allting och har en ganska bra uppfattning om både sändningen och låta vid det här laget. Så vad säger ni då? Stor förbättring. Allt är, eller alltså, jag vet inte om man kan säga låtarna, men allt annat är bara de SVT har polerat. Den första deltävlingen väldigt, väldigt, väldigt mycket. De har tagit åt sig den kritik som kom och gjort det väldigt bra. Det känns nästan som att de har slängt in Edvard Afzelén och så. Alltså nästan. För jag satt och skrattade högt under det här genrepet. Jag tror att han är med som manusrådgivare. Så att han är ändå med och hjälper till någonstans. Han hade ju en liten cameo där också. Så. Ja. Mm. Jo, men det var mycket roligare program denna veckan och det är väl lite mer så jag känner att jag vill ha programmet. Mm. Ja, det var lite mer humor den här gången och sen tycker jag att det var kul den här kombinationen då med Oscar, Sia och Anis då spelar en dumme och Oscar då ska vara den som lite mer insatt slagare och sånt. De har väldigt bra kemi, de funkar väldigt, alltså de kan spela av varandra väldigt bra. Jag tänkte, vad tyckte ni om den här deras gyllene resa genom slager Stockholm var väl främst? Ja, jag tycker det var roligt. Det var helt okej, det var kul. Mm. Absolut. Det var väldigt smart att jobba med filmade inslag och inte utgå från studion hela tiden. För det livade upp väldigt mycket, väldigt uppfriskande. Mm. De kändes ju ganska YouTube-aktiga de här inslagen också. Mm, det är direkt av några kända YouTubers från USA där. Men jag ska erkänna att jag var skeptisk till Anis Don Demina som programledare, men det kändes som att hans energi, det var ju typ precis vad vi behövde just nu. Mm. Och så är de imponerande därför att de är inte de där killarna som man förväntar sig ska kunna jobba med manus, utan de är ju de där frisnackarna, men de har ju tydligen jobbat in sig där väldigt bra tycker jag. Så det var imponerande. Jag tyckte de gjorde ett bra jobb. Mm. Ja, och det var också lagom mycket humor. Det var fortfarande seriöst, men man hade tagit in lite mer humor som jag saknade förra veckan. Det kändes så stelt på något sätt. Mm. De här nerverna. Var det något annat ni tänkte på annars? Alltså, jag tänkte, vykorten var ju verkligen som en YouTube-video. Som Anis Don Demina själv skulle kunna ha lagt ut på sin YouTube-kanal. Ja, exakt. Så det var ju roligt att de testade. Sen kanske det inte passar alla, men det är betydligt mer innehållsrikt än förra veckan. Mm. Nej, men jag tyckte det blev lite mer värme. Ja. I det hela. Och lättsamt. Ja. Det var som bara härligt. Vad slog mig just där bara när man tar fram en gitarr och klinkar lite grann och det känns småinspirerat. Det kändes att det var mycket mer värme och det blev roligt på en gång. På något sätt som jag inte tyckte det var förra veckan. Mm. Det, det känns mer som Sveriges 12 och mindre som Europe Shine Light. Ja, exakt. Så var det. Men ska vi börja gå in då på det som ändå är huvudsaken, låtarna. Som jag ska nog säga att jag var inte riktigt nöjd den här veckan när det gäller låtarna. Det kanske står för mig. Alltså vi har ju en tydlig finalist och sen har vi 6 stycken typiska andra chansen eller plats 5 bidrag skulle jag säga. Mm. Ja, precis. Vi har en låt och sen har vi några låtar. För mig kvittar det med de andra faktiskt hur det går. Det känns som att jag skulle egentligen kunna ge dem en poäng vardera de andra låtarna. Ja, men ska vi gå igenom låtarna i ordningen då, som förra veckan? Ja. Börja med Melodino 1 då. Antonio. New Religion och Antonio Wand. Mm. Det har gått 8 år sedan han var med i Mello. Men personligen tycker att det känns lite, det känns inte riktigt som att det har hänt så där jättemycket de där senaste 8 åren, utan det känns fortfarande, det är skrevhandtaget och det är dansen med exakt samma dansare och låten är lik och det, ja, jag vet inte. Jag tror inte det var något bra i USA för hans musikaliska utveckling, om man säger så. Nej. Jag är väl dålig.
Jag håller med, det har ju inte hänt någonting egentligen. Och låten är inte bättre heller. Så nej. Men ja, fyller väl sin plats, men han sjöng surt och det har jag också lite svårt för. Det var inte rent. Och det ja, nej, tyvärr var det väl inte någon topppresentation där. Dansen är inga problem, men... Nej, men precis, det ska man ju ge han, att han vet ju hur man alltså jobbar utan en publik och hur man använder kameran. Det kommer han ju få en jättestor fördel av, tror jag. Ja, men som sagt, man får ju verkligen vad man förväntar sig om man har sett hans tidigare logis. Ja, det är det snyggaste dansnumret, kan man ju helt klart säga. Mm. Men inte så mycket mer. Men jag tror inte... Vi kommer ge våra poäng sen, så går vi vidare. Yes. Melodi nummer två då, Rich med Julia Elfrida från... jag tror att det är hon som... Ja, det är nog hon, ja, det är hon som är P4 nästa artisten i år. Jag tycker att det är en ganska bra låt för att vara en... För att hon var från P4 nästa. Det brukar ju vara lite annorlunda. Den här är helt okej. Okay. Jag tror inte den kommer gå vidare, men jag tycker att den är... trevligt att lyssna på då. Mm. Jag gillade scenshowen också. Det var bra. Jag håller med Daniel. Det kör Erik. Jag tänkte säga, jag håller med Daniel där. Det är ju en troligtvis den bästa som har kommit in via jokersvängen till tävlingen. Men de brukar ju inte klara sig så långt. Men det här är en av de bättre ändå, måste jag säga. Hon är duktig, men hon har gjort bättre låtar om man tittar på hennes portfölj som hon har annars liksom. Men hon sjunger väldigt bra. Jag tror att hon kan komma tillbaks om något år med en bättre låt, helt klart, och komma långt. Absolut. Tom? Ja, nej, jag har inte så mycket att säga om den här låten. Det är inget för mig direkt. Jag tycker det händer inte så mycket på scenen. Det ser lite tomt ut. Och det är inte samma hög energi som kommer därefter sen. Ska vi gå vidare då? Ja. Det är bra att du har koll på startordningen, för jag har glömt bort den. Men då går vi vidare från det 999 bidraget till det 1000 med Val och Sami med 90-talet. Det här är en av mina favoriter den här veckan. Det är jättekul bidrag. De har kul på scenen och färgerna passar. Allt passar, tycker jag. Så jag tror att vi har en garanterad att de går vidare. Jag hoppas att de går till final. Mm. Vilket fint firande de fick också, 1000 bidraget. Det uppmärksammades väldigt högt till ett av SVT. Det var kul. Vad de gjorde, en kul grej av det. Jag blev besviken. Jag vet inte varför. Det var någonting som saknades. Jag tänkte att det här kommer bli lyckopiller. Lite grann som Aniston de Minas låt förra året. Men jag vet inte. Det var något med... Ja, något saknades. Jag gillar det inte riktigt. Jag vet inte vad det är. Men... Det här var absolut inte min favorit, kan jag säga. Jag tycker det är superlökigt allting. Både text och allting. Det är inte, jag tycker inte det var något som tilltalade mig alls. Så nej, tyvärr. Så det är en vattendelare, verkar ju som det. Antingen gillar man den eller inte. Det kanske har att göra att man har en relation till 90-talet då. Ja, det är troligt. Gamla gubbar gillar allt sånt där. Nej, men jag gillade det faktiskt. Jag trodde det här skulle vara något typiskt sån här bara som kommer liksom näst sist. Så var det inte. Jag gillade det här. Jag tror att det är just det här med glädjen och energin här som är igen i. Ja, nej, men på uppspelningen i onsdag så fastnade inte jag för den alls. Men sen nu när man ser det på scenen så tycker jag att det är bättre och bättre, och refrängen är väldigt stark. Och det var ju faktiskt den som jag kom ihåg allra bäst efter uppspelningen sen. Jag går vidare. Det kan nog finnas ett visst stöd också sen från viss publik också i landet för dem. Ja, vi går vidare. Yes, Frida Gren med The Silence. Hon sjunger väldigt bra, men låten är ganska intetsägande och scenframträdandet
inte allt för spännande. Det känns väldigt, väldigt långsamt för en låt som ska kännas väldigt pampig. Jag tror inte den kommer gå väldigt långt i den här deltävlingen. Alltså, det är så synd. Jag hade hoppats så mycket på Frida Gren, för hon är en personlig favorit. Men jag kan säga, låten, början och slutet är skitbra. Och allt däremellan, det är som du säger, det är ganska segt. Men av någon anledning så ryser jag genom hela låten. Och det beror nog bara på henne, tror jag. Att hon sjunger på något särskilt sätt som gör det så bra. Mm. Ja, jag håller med Peter som skrev här i chatten. Frida som en EC-låt från Malta. Det känns ganska spot on faktiskt. Men hon är ju fantastiskt duktig. Det går ju inte att ta ifrån henne. Men låten är ju ett sömnpiller på något sätt. Det är ju så. Jag tror att jag lider av lite av den här Bobby Ljunggren-basillen kanske. För att det är nog det jag köper i det hela. Att jag gillade ju låten under uppspelningen. De låter jag gillade bäst. Så det var ganska lätt köpt där. Men sen när jag ser det här så när jag har hört den två gånger, några gånger här, så tycker jag det är tråkigt. Meningslöst. Ja, nej, men det känns inte som det står ut så mycket i detta startfältet. Det blir lite, ja, lite tråkigt på scenen. Men Frida, får hon på full pott? Ja, hon är sig. Vi går vidare till något helt annat. Vi går vidare till Eva Ros och Eva Rydberg med Rena Rama Ding Dong. Solna första gången under repetitionen så tyckte jag att det var jättekul och spännande. Men nu när man sett ett antal gånger så känner man mer att det känns lite trögt. Jag är inte riktigt samma fan av det som jag var när jag såg det första gången. Nej, det tuggar på liksom. Alltså jag älskar det här, jag tycker det är helt fantastiskt. Jag bara sitter och smilar. Och jag minns när vi hörde på uppspelningen, jag skrattade så tårarna sprutade för jag tyckte det var så bra. Jag bara, och de är så söta på något vis, som jätteduktiga. Jag gillar det för att det är just också att det är kul med äldre generationer, att man slipper här fokus på att alla ska vara unga hela tiden. Jag tror att det finns en värme i det här. Och jag tror att det kommer funka just i år också, alla år. Det finns. Jag blir glad. Sen tror jag också, som du säger, att man tröttnar på det. Man har sett några gånger, det är ju töntigt. Men det kommer funka som en jättebra effekt på lördag för de flesta som ser det här första gången. Nej, jag sitter och skrattar genom hela låten varje gång, även fast jag sett det flera gånger då, så det är lite skillnad från Daniel då kanske. Så, och den sätter ju sig som klister, den här låten. Det går det ju inte att komma ifrån. Nej, jag sätter sig på hjärnan, det kan man inte förneka. Man sitter där och man hör den liksom i huvudet. Vare sig man vill eller inte. Men det är ett gott tecken ändå. Och jag tycker det är fint att två liksom kvinnliga komiker ändå kan ta plats liksom, och vara minst lika bra som lite gamla skojiga gubbar. Sen kan man också säga att... Förlåt. Jag tänkte säga det, men det är ett utmärkt tillskott till mångfalden, absolut. Så det är också en helt enorm eloge till hur mycket energi de har på scenen. Alltså det är, om man jämför med kanske typ när vi hade Boogeyman Blues med Ove Thörnqvist. Nu skiljer ju visserligen 10 år mellan dem, men ändå, det är en sån skillnad. Liksom. Jag tycker att det är kul att se. Går vi vidare? Ja. Ja, men då går vi vidare till Tears from Dry med Patrick Sean. Det här kommer gå på repeat på Rix FM, känns det som. Men allmänt seg, tycker jag. Det här var min favorit. Mycket för att den är välproducerad och en låt som kanske är radiovänlig och den som kanske skulle göra bra. Om man nu inte har andra låtar att skicka till Eurovision, så kan jag tänka mig att den här kan i alla fall ta sig till final. Men är det unikt? Nej. Och är det liksom någonting som jag har på min egen spellista? Det tror jag inte heller riktigt. Men jag tycker det bästa av de här låtarna jag har hört ikväll i alla fall.
Jag tycker att när jag hör... Jag ursäkta. Ja, nej, men jag tycker låten växer. Alltså, mer från första gången och nu så kommer man ihåg även denna ju. Annars kändes den som den som föll bort av alla låtarna första gången jag hörde dem. Det är problem där, så att den växer, för det är verkligen så att den har krävt många lyssningar. Sen tycker jag det var ganska tråkig scenshow också. Jag vet inte alls, det var något kul det där. Så nej, jag vet inte, jag är besviken på det. Jag tycker både låten och framträdandet var väldigt intetsägande fram tills eftermiddagsrepet idag. Då klickade det, tycker jag. Han fick mycket mer energi under det sista repet, alltså innan ikväll. Och han sjunger jättebra. Men det är som du säger, det är farligt när det kräver fler lyssningar. Men för mig så var det som fick den att gå från intetsägande till någonting som man kommer ihåg och någonting som faktiskt är väldigt bra. Man gillar ju honom. Han är ju duktig. Och man gillar ju när han går upp i falsett också. Han känns ju väldigt proffsig. Väldigt bra. Men absolut. Det är en bra produktion. Också. Ja, absolut. Men det blev lite tråkigt. Ja, då är det låten som alla har väntat på. Little Tot med Dotter. Och här är ju inte frågan om hon går till finalet, utan snarare hur bra det går i finalen. För att det här är den såklart, i alla fall i min åsikt, klaraste låten. Det är ett snyggt framträdande, det är otroligt snygga kontraster som de har fått fram. De har inte behövt någon extrem gimmick som de behövde för Bulletproof. Jag tror att den här låten kan stå själv med dansarna som Dotter har med sig. Jag tror att det här är en farlig utmanare i finalen. Jag kände liksom segrarkänsla över den. Jag kände bara Dotter Dan, here she comes. Det var verkligen vinnare. Man känner som en låt när den har den här vinnarkänslan. Och det var ju verkligen så med den. Och hon är ju så jäkla bra också. Men den är inte lika bra som Bulletproof, tycker jag. Men de tävlar inte mot varandra så, i alla fall. Nej, jag var inte imponerad alls av det här, som sagt. Jag är jättebesviken. Dels hade jag förväntat mig bättre scenshow också. Och låten är svår att ta till sig. Det kommer vara väldigt svårt för många att ta till sig den här låten, tror jag. Även om den är bra. Och ikväll så är det nog den bästa låten. Men det är inte säkert att det går bra för det. Det är definitivt ingen vinnare i finalen. Nej, jag tycker ju detta är en jättebra låt och minst lika bra som Bulletproof. Och jag tror ju absolut den kan ha chans i finalen också. Så jag är inte så orolig att det inte kommer gå så bra i finalen sen, utan det kan nog bli minst lika bra som förra året. Jag måste bara nämna Stefans kommentar här i chatten. Att det finns en risk att det blir antiskräll. Dotter var tokhyllad med Cry men föll stenhårt. Kan det bli så nu också? Jag tror inte det. Den här låten är inte lika artsy och vad ska man kalla det? Liksom, svår. Inte unik, ja, men svår. Alltså, den här är väldigt mycket mer kontemporär än Cry. Och den är i samma stil som Bulletproof, och jag tror att nu när Dotter verkligen, hon har etablerat sig verkligen på riktigt i mainstream lines med hennes låt Bulletproof, som nu häromdagen gick över 15 miljoner streams på Spotify. Jag tror att Dotter skulle kunna skicka vad som helst låter som Bulletproof och hon skulle gå direkt till final, och det här är ganska likt, så jag tror att det är givet. Nej, jag håller inte med där. Jag är inte alls lika övertygad. Ja, det mammas kommer att vinna igen sen. Över henne. Nej, jag tycker de två finalisterna förra veckan är mycket starkare. Så. Ja, vi är lite även, vad är det, vattendelare eller vad vi kallade det. Ja, det var det verkligen. Jag håller med om att Bulletproof var bättre. Den har mer slagkraftig refräng, absolut. Ja, det hade en hook som den här inte har. Och scenshow också. Och bättre dynamik också. Verkligen.
Jaha, Erik, du har förberett en Excel, va? Den här. Ja, nu ska jag se om jag hittar. Jag ska försöka. Det är roligt, vi kan ha så att vi har, alla gör olika typer av Excel varje vecka. Ja, precis. Ser ni den här nu, eller? Ja. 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 Jag bara flytta undan här. Jag har gjort en liten variant så man får ge poängen då vardera en och en dag, så att säga. Vi börjar med Alexander då, så får du ge dina poäng. Så. Mm. Ja, då börjar vi med en poäng då. Ja, många hoppades på då. Det blir, en poäng går ju till Anton Ewald. Men det är hårda bud. Någon måste ha en poäng. Så nu blev ju då tvungen att, alltså det, egentligen är det ju små skillnader på det här, men man måste ge poäng till något. Så att, två poäng får Patrik Sjön då. Jag säger Paul Sjön hela tiden. Någon måste ha två poäng här. Och sen går det då fyra poäng till Julia Alfrida där. Och så får Frida Gren sex poäng. Och så var det lite svårt att välja här, men jag fastnade på att ge åtta poäng till Ding Dong. Och så får det 10 poäng till 90-talet där. Och då återstår ju då Little Tot. Little Tot där. Så. Ja, då är det Linköpingsjuryn. Ja. Sen ska jag ge ett poäng till melodi nummer två. Och två poäng till melodi nummer fyra. Och fyra poäng till, ska vi se här, melodi nummer sex. Och sen sex poäng till melodi nummer fem. Och sen åtta poäng till melodi nummer ett. Och 10 poäng till melodi nummer tre. Och 12 poäng till melodi nummer sju. Ja. Ska vi se. Vi ger ett poäng till melodi nummer fem. Vi ger två poäng till melodi nummer fyra. Vi ger fyra poäng till melodi nummer två. Sex poäng till melodi nummer ett. Åtta poäng till melodi nummer sex. Tio poäng till melodi nummer tre. Och 12 poäng till Little Tot. Emma. Hello, Åsele calling. Då ska vi se. En poäng till melodi nummer sex. Två poäng till melodi nummer tre. Går lite mot strömmen här, ser jag. Fyra poäng till melodi nummer två. 6 poäng till melodi nummer 1. 8 poäng till melodi nummer 4. Och här är det lite svårt. Men jag tror jag kör 10 poäng till melodi nummer 7. Och 12 poäng till Eva och Eva. Jag har fuskat lite. Jag gör så här då. Att jag bara kladdar in det här rätt upp och ner som jag har gjort, så får vi ett sånt resultat. Och då ska vi göra en liten makro på den här också. Nu ska vi se om jag får till. Man kan konstatera att det var som vi sa, det är en låt och sen är det ett antal låtar. Det är ganska jämnt liksom de andra låtarna där. Det är väldigt otrolig smak också. Tänk att förra veckan fick som Danny vann omröstningen på då, så fick han 48 poäng.
Dotter vann ju med över 8 poäng mer. Det är inte illa. Då får du ut någonting här då. Ja, men den här dumma Zoom-menyn som är i vägen. Så jag kan inte... Ja, nu ska vi se. Det är så här. Nu fick jag till den. Ja, just det. Nu har sorterat rätt. Så då har vi final då, dotter och val. Mm. Och andra, Anton Evald och Eva Rydberg och Eva Ros då. Mm. Känns realistiskt. Mm. Ja, det känns realistiskt, ja. Mm. Jag tror det får se där, men jag har att tänka med Anton där. Jag tänker, han borde ju vara så många som röstar på honom. Så att han borde klara sig liksom på det då. Mm. Men det ja, nej, men det är intressant det där med att du ändå får val där och 90-talet i final. Det var kanske oväntat. Ja. Men, ja. Det känns ju som att vem som helst kan knipa den andra finalplatsen. Det går typ inte att gissa. Det är väldigt öppet. Jag tror att det kan vara vem som helst mellan Patrik Sjön, Eva Rydberg, Eva Ros eller Anton Evald eller Val och Sami. Någon av de fyra kan ta den andra finalplatsen. Mm. Av helt olika skäl. Men det, sen så får vi se. Jag tror mer på det här sättet när vi gör det här än att vi skulle sitta och gissa vilka som skulle gå, skulle sitta och tippa. Ja, men det gick förra veckan. Ja, bra, men då så. Då får vi se hur det går imorgon. Och imorgon vill jag nämna det att imorgon är diskussionen här öppen. Vi har skrivit 21:45, vi börjar kanske lite tidigare, men då är den öppen och då kommer man rakt in i rummet allihopa. Då kan man välja själv om man vill vara med eller bara lyssna. Det gör på ett annat sätt. Och då låter det bara diskussionen pågå om man pratar av sig. Erik har 2 sexor, står det här. Hade jag 2 sexor? Ja. Oj. Då har jag fuskat, men det är Julia Frida som ska ha den där lägsta. Ja. Så att det gjorde ingen skillnad i resultatet. Nej, okej, okay, då har vi det. Gör du en sån där fin grafisk också, Daniel, på det här? Det är det jag håller på med just det. Vi lägger ut den här videon sen och sen så lägger vi ut även det grafiska senare under dagen imorgon. Så att man måste titta på vår video först. Vad var det mitt resultat som gällde för alla? Är det du som har satt standarden, eller? Ja, det verkar så. Ja. Jag tittade precis. Ja, jävlar, det var verkligen. Ja, vi hade inte behövt rösta egentligen. Alltså, det hade ju varit vi behöver bara fråga dig, helt enkelt. Ja, jag får köra själv nästa vecka. Ja. Det var någon som hade gjort någon uträkning i Eurovision också. Jag tror det är Österrike som alltid röstar som... resultatet brukar bli väldigt många gånger har de gjort det tydligen. Jaha. De ligger mitt i Europa kanske, jag vet inte om det beror på det. Med det att göra. Peter undrar om man tror att det påverkar oddsen imorgon. Jag vet inte. Ja, det är för litet statistiskt underlag tror jag. Oddsättarna har väl pekat ut dotter som klar. Oddsättarna ringer till Anton. Ja. Ja, verkligen. Alltså. Jag tror att man, vad sa du när jag fick någon mejl? Jag tror att det är Anton och dotter de tror på. Ja, det var det jag trodde i början. Jag såg första. 90-talet precis efter. Ja, just det. Ja. Jag postar bilden här i våran. Alltså, jag ska sluta. Kan jag stänga ner den då? Eller vill ni titta mer på den? Nej, men det är väl bra så. Och vi kommer ut med resultat imorgon. Och som sagt, ni är välkomna imorgon efter finalen, några minuter efter. De sänder SVT live presskonferensen på Instagram också. Så, yes. Ja, men vi tackar väl för oss då. Ja, men tack så mycket. Tack. Det bra. Vi hörs och ses imorgon. Hej, hej. Hej då. Hej, hej.